Så är vi framme på sidan 16, etyd 2. Och här tycker jag att ni ska ta och observera att i första takten så sitter där en liten svart fyrkant. Och den där lilla svarta fyrkanten, det är en halvtaktspaus, eller halvpaus kan man också kalla det. Och den är värd 2/4. Så om ni jämför första takten med rad 7 på sidan 16, så ser ni att det är alltså de här 2/4-notornas värde som man kan då sätta en halvpaus istället. Noterna som pekar neråt är återigen tänkt att man spelar med höger fot på bastrumman. Fast jag tycker att vi skippar det nu också. Vi spelar noterna som pekar uppåt. Etyd 2, sidan 16. En, två, tre, fyra.